Du, Bosse, vad säger du först och främst om det här avbrottet som blir? Ja, det är synd. Fotbollet ska spelas på planen och det blir klagligt det som har hänt. Hur tror du att det påverkar ditt lag då? Nej, vi ligger under med 4-2. Vi är fullständigt lysande i 35 minuter och leder med 2-0. Vi är det bättre laget och vi är inte riktigt skärpta. Så släpper vi in 2 mål och har en tung andra halvlek. Det är små marginaler i fotboll. Vi har inte dem med oss och tycker grabbarna har stått upp jävligt bra i den här matchen. Och nu hoppas vi att matchen kommer igång och att vi slutför den här med flaggan i topp. Och vad är det här då med Djurgården och derby? Vi måste ju nästan ändå ta upp det. Jag menar, ni hade en 2-0-ledning i den här matchen. Man tänkte, ja, nu kanske det vänder. Men sen så skiftade det ändå. Ja, visst. Nej, men vi är klart bästa laget på 31-35 minuterna och har allt i vår egen hand. Sen är det en del individuella misstag och väldigt enkla mål. Det ser vi här idag. Och det får inte ske. Och jag tycker vi har en fantastisk visare, en härlig inställning från början och jävligt olyckligt att det blir så här. Du, om man tänker efterföljderna av det här då, eran klack som vad man kunde se i alla fall började det här bråket som ledde till det här avbrottet. Vad säger du om det? Ja, jag såg det. Jag såg inte från början, men det som skedde här när i samband med den bröts matchen är inte acceptabelt och det är en skam för oss i Djurgården. Vad gör ni åt det? Ja, vi har inte någon bra lösning nu, men det är väldigt många människor som har jobbat för att matchen ska återupptas. Så får vi titta och summera vad vi kan göra. Tack så jättemycket. Tack.